Varmt välkomna till lanseringen av Konsumtionskompassen på detta webbinarium 28 april. Vi är väldigt glada att ni är här och lyssnar och vi har en gedigen panel. Verktyget är utvecklat av Stockholm Environment Institute i samarbete med Kalmar kommun, Umeå kommun och klimatkommunerna och Naturvårdsverket och många andra har gett input. Jag vill börja med att välkomna vår första talare, Bedra, som är Head of Division på Stockholm Environment Institute. Och efter henne så kommer Anna-Karin Nyström, chef för klimatmålsenheten på Naturvårdsverket. Efter det kommer SEI att presentera konsumtionskompassen och det är Katarina Axelsson, forskare och projektledare. Och sen Mabube tar över också i samarbete med Katarina. 11.05 kommer vi ha en dialog. Hur kan konsumtionskompassen användas på lokal nivå och med representanter från kommunerna? Maria Ivansson, Elvira Laneborg, Aron Juarez. Och efter det så kommer då Fedra återigen att sammanfatta vad vi har pratat om. Och så slutar eventet 11.30. Och därefter så om det finns frågor från media så behöver de återkomma via mail till mig och ta dem separat efter eventet. Hej, välkomna. Fedra, varsågod. Tack så mycket Ylva och hej allihopa. Varmt välkomna till vårt seminarium var vi lanserar SEI:s nytt verktyg Klimatkompassen. Jag är mycket glad att jag kan inleda denna session här idag eftersom jag är mycket stolt över den arbete som mina kollegor har gjort. Men också eftersom jag tänker att det är mycket viktigt för städer att ha bra verktyg för att förstå hur de påverkar klimatet. Förra veckan på Earth Day lanserade ResourceShip den Circularity Gap Report för Sverige. Och så denna studien visade att Sverige är bara 3,4% cirkulärt. Sverige är fortfarande mycket koldioxidintensivt och vi använder fortfarande för mycket mineraler. Kommuner spelar en viktig roll i klimatarbetet, som FN:s generalsekretare Guterres sa i 2019. Cities are where the climate battle will largely be won or lost. Dat is voor mij de eerste contactpunten met regeringen, de regler of bestemmelser u leeft meest praktisch. Vandaag presenteren we een netscala versie van de consumptiebaseerde uitsleppen op nationaal niveau voor Svenska steden. SEI heeft met dit al eerder gewerkt in een project REAP, Unlock, Prince of de klimaatcalculator. Vi hoppas att den här verktyg ska hjälpa städerna med att hantera klimatkrisen, både inom och utanför städer, genom att få insikt i hur konsumtionsbeteende påverkar den globala utsläppen. Innan jag lämnar över till Anna-Karin vill jag gärna tacka några av de organisationer som har gjort det möjligt för oss att genomföra denna forskning, Sverigeheld, Formas och Naturvårdsverket. Utan deras finansiering hade det inte varit möjligt för oss för att genomföra den här forskningen. Så mycket uppskattat. Jag ser fram emot att höra lite mer från Katarina och Mabube senare. Hur de har gjort den här forskningen. Men först ska Anna-Karin prata lite omkring hur Naturvårdsverket ser det här. Tack! Tack, kul att få vara med i den här spännande lanseringen. Lite omkring det hela först. Den globala uppvärmningen behöver ju hållas långt under 2 grader och vi ska sträva efter att begränsa den till högst 1,5 grad. Ja, det slog ju världens länder fast redan 2015 i Paris. Och senaste året har FNs forskarpanel IPCC gett ut 3 nya rapporter och först och främst slagit fast att det är otvivelaktigt att det är vi människor som har orsakat en uppvärmning som redan skett och som fortsätter att ske. Och FNs generalsekreterare Guterres han kallade ju IPCC:s andra rapport som handlar om sårbarhet och effekter av klimatförändringar för en atlas i mänskligt lidande. Och det är förstås inte bara vi människor utan många ekosystem som påverkas redan idag och kommer att påverkas. Och så för ett par veckor sedan
publicerades den tredje rapporten i serien som visar på vikten av omedelbara och långtgående utsläppsminskningar i alla sektorer och på alla plan. Den här rapporten visar också på många möjligheter till både minskningar av utsläpp och ökat koldioxidupptag genom både tekniska och naturbaserade lösningar, genom styrmedel, genom livstidsval och hållbar konsumtion. Och i någon mening var ju det här också en mer upplyftande rapport som konkret visar på möjligheterna vi faktiskt har. Sverige har inom det klimatpolitiska ramverket som finns på plats mål för de utsläpp som sker inom Sveriges gränser, det vi kallar för territoriella utsläpp. Det är det som vi på Naturvårdsverket löpande följer upp. Och tack vare den styrning som finns på plats redan nu i Sverige och inom EU visar våra senaste scenarier att vi har möjlighet att klara målen till 2030 och att gapet till 2045, då Sverige då senast ska vara nettoneutrala, faktiskt minskar. Och det är förstås positivt. Men Sveriges engagemang är större än det territoriella och inom miljömålssystemet och inom miljökvalitetsmålet begränsat klimatpåverkan så följer Naturvårdsverket även upp det som kallas för konsumtionsbaserade utsläpp. Det är Statistiska centralbyrån, SCB, som tar fram statistiken som täcker in då alla utsläpp som sker både i Sverige och i andra länder till följd av vår konsumtion. Och genom det måttet då får vi en bredare bild av den klimatpåverkan vi i Sverige ger upphov till och det som vi som svenskar ger upphov till. Och på individnivå så kan det ge en tydligare indikation på vad du själv kan göra för konsumtionsval för att minska dina utsläpp i form av hur du reser, vad du äter och vad du konsumerar i övrigt. Naturvårdsverket, vi arbetar kontinuerligt med flera områden där konsumtionsperspektivet ingår. Till exempel har vi ju varit med finansierat viss metodutveckling av de konsumtionsbaserade utsläppen. Vi har finansierat forskningssatsningar och forskning på ett mer hållbart svenskt livsmedelssystem. Vi har även haft ett uppdrag att ta fram förslag på indikatorer tillsammans med SCB för att följa utvecklingen av utsläppen inom de fem stora konsumtionsområdena för hushållen. Vi kallar de här områdena förenklat för bilen, biffen, bostaden, beachen och byxan. Det senaste året så har regeringen låtit den parlamentariska miljömålsberedningen utreda förslag kopplat till konsumtionsbaserade utsläpp. Och beredningen föreslår nu här i ett delbetänkande för ett par veckor sedan bland annat då att det klimatpolitiska ramverket ska kompletteras med mål för klimatpåverkan från konsumtion. Och under det svenska generationsmålet vill man komplettera med en ny strecksats som lyder att Sverige ska ha senast 2045 ha ett negativt globalt klimatavtryck. Man ska alltså bredda från att titta bara på det som sker inom Sveriges gränser till att se det hela mer globalt. Och det här delbetänkandet det är just nu bara ett förslag då från Miljömålsberedningen till regeringen. Men i och med att alla 8 riksdagspartier som har deltagit i arbetet också står bakom de här målen så är det troligen då att regeringen kommer skriva en proposition och lägga fram för beslut till riksdagen efter en genomförd remissrunda. Och konsumtionsperspektivet får ju då en större tyngd i svensk klimatpolitik och vikten av åtgärder och styrning inom området blir ju allt mer relevant. Och åtgärder behövs verkligen på alla nivåer i samhället och många kommuner arbetar ju redan idag aktivt med konsumtionsperspektivet. IPCC lyfte i sin senaste rapport fram att den kommunala nivån är viktig för att begränsa klimatpåverkan. Ni kommuner har en viss rådighet över flera sektorer kopplat till markanvändning, avfallshantering, stadsplanering. Och ni har också kanske möjlighet att experimentera mer än vad som kan vara möjligt på nationell nivå. Ni har också bra möjligheter att samarbeta med privata aktörer och inte minst kontakten med era kommuninvånare. Och för att veta vart man är så behövs ju tydliga mål utritat på kartan, vilket flera kommuner redan har. Man har redan mål. Men för att kunna styra mot de här målen måste man också veta var på kartan man befinner sig. Så det initiativ som SNI nu tagit tillsammans med en rad samarbetspartner genom konsumtionskompassen gör det jätteviktigt för att också veta hur det går. Det behövs för kommunernas fortsatta arbete att kunna besluta om vägen framåt och bidra på lokal nivå för att minska era medborgares klimatpåverkan utifrån era respektive utmaningar och förutsättningar. IPCCs ordförande Mr. Lee konstaterade i sista rapporten att vi står vid ett vägskäl och de beslut vi fattar nu kan säkra en levande framtid. Så tack SCI för ert bidrag med klimatkompassen och lycka till alla kommuner med ert viktiga klimatarbete framåt. Tack.
Ja, hej alla. Jätteroligt att få presentera konsumtionskompassen för er här idag. Det är jag och min kollega Mabube som kommer att presentera vårt arbete, men teamet har förstås varit större än så och vi har också arbetat då tillsammans med kollegorna som Ellie, Derek och Rock som tyvärr inte har möjlighet att vara med här idag. Bakgrunden då till vårt arbete är som ni förstår de fortsatt höga utsläppen från Sveriges konsumtion. Och även om utsläppen har minskat sedan 2008 så går det för långsamt. Och vi har fortfarande en hel del kvar att arbeta med om vi ska komma ner till omkring 1 ton per person och år som är det långsiktiga målet som fastställts inom ramen för Parisavtalet. Och konsumtionskompassen då, nästa bild tack, är ett digitalt verktyg som kan användas för att illustrera, analysera och minska klimatpåverkan från hushållens konsumtion. Och det är ett arbete som vi på SEI har lett i samarbete med Umeå och Kalmar kommun samt företaget Insight One. Vi har också haft en referensgrupp som har kommit med viktiga inspel och varit ett bra stöd under arbetets gång. Och det här arbetet har finansierats av Formas och har pågått under ungefär 2,5 år. De huvudsakliga målsättningarna då, nästa bild tack, är att stödja kommunernas arbete med att minska klimatpåverkan från konsumtion på lokal nivå. Att bygga kapacitet bland beslutsfattare på olika nivåer och andra samhällsaktörer kring hållbar konsumtion. Och skapa bättre förståelse för hur konsumtionsbaserade utsläpp kan adresseras genom riktade styrmedel och åtgärder. Vi hoppas ju också, nästa bild tack, att det här verktyget kan fungera som ett bra stöd för Sveriges färdplan mot netto nollutsläpp från konsumtion till 2045 som Anna-Karin berättade om nyss. Verktyget visar på vilka konsumtionskategorier som utgör så kallade hotspots och skapar förståelse för vilka kategorier som bör prioriteras. Verktyget uppskattar klimatpåverkan per postnummerområde för att möjliggöra mer riktade styrmedel och åtgärder. Vi hoppas också att verktyget ska ge bra stöd för reflektion och diskussion om nödvändiga förändringar i hushållens konsumtionsmönster och också kommunernas möjligheter att främja den här omställningen. Verktyget uppskattar alltså hushållens konsumtionsbaserade utsläpp på postnummernivå. Det innebär då att verktyget inkluderar såväl direkta som indirekta utsläpp. Och som exempel på direkta utsläpp är alltså till exempel bilars utsläpp under körning. Medan indirekta utsläpp, exempel på det, kan handla om påverkan från produktionen av samma bil eller produktionen av livsmedel och kläder, elektronik och så vidare. Och varav en stor del av den konsumtionen också då importeras in till Sverige och har producerats någon annanstans. Översiktligt, nästa bild tack. Översiktligt då om våra data så är det då alltså en uppskattning av hushållens klimatpåverkan från konsumtion och jag vill betona att det är just en uppskattning. När det gäller konsumtionsbaserade beräkningar så förstår nog många av er att det är svårt att få fram exakta siffror på konsumtionens klimatpåverkan. Men jag tror att vi genom det här verktyget har lyckats ta fram en modell som ger en ganska bra överensstämmelse med hur det faktiskt förhåller sig. Jag ska säga att de flesta data är från 2019 och basen i det här är statistik då från SCB, Statistiska centralbyrån, om hushållens utgifter och emissionsintensiteter.
Och ambitionen med det här verktyget har ju varit att utveckla en modell som ska vara lätt att uppdatera för samtliga kommuner på regelbunden basis. Det finns ganska mycket att berätta om den metodologiska ansats som vi har använt. Jag ska försöka sammanfatta det här lite i korthet. Vi har då dels använt oss av nationell statistik som vi har skalat ner till lokal nivå, och sen har vi också då använt vissa data som är mera bottom-up. Men vad gäller då den nationella statistiken så har vi här använt 4 huvudsakliga metoder för att bryta ner detta på postnummernivå. Dels så kallade mosaikdata, vilket är data om hur människor är indelade i olika livsstilsgrupper och hur de konsumerar. Jag kommer berätta mer om dem strax. Men från det här datasättet har vi då detaljerade utgiftsdata för omkring 60 olika konsumtionskategorier som tillsammans svarar för närmare 50% av de totala utsläppen. Det här datat används dock främst som vikter och skalas sen mot SCBs beräkningar. Här ingår kategorier som livsmedel, kläder och så vidare. Sen har vi enkätdata. Och det står för ungefär 8% av de totala utsläppen i konsumtionskompassen. Det här datasättet baseras på SCBs vid det här laget ganska gamla HUT-undersökning, hushållens utgifter. Alltså undersökning om hushållens utgifter från 2019 som vi dock har skalat till, eller från 2009, förlåt, som vi har skalat till 2019 års utgiftsnivåer. Och den undersökningen visar på hur hushållen konsumerar inom olika kommungruppsklasser enligt SKRs kommungruppsindelning. Så då har vi tagit de beräkningarna då om konsumtion inom kommunklasser och fördelat vidare ut på postnummernivå med hjälp av inkomster. Vi använder också inkomster för en annan grupp av konsumtionskategorier, svarar för ungefär 8% av de totala utsläppen. Och det är 29 kategorier med jämförelsevis lägre klimatpåverkan. En hel del tjänster ingår här som försäkringar, tandläkare, tåg, kollektivtrafik till exempel. Och sen har vi då en grupp konsumtionskategorier som vi här kallar för övriga och som står för ungefär 22% av de totala utsläppen. Och det är då data, eller det kan jag säga, det handlar om flyg, uppvärmning och elektricitet. Och från flyg så har vi då utgått från Naturvårdsverkets statistik som finns på nationell nivå om hushållens långväga flygresande, också då med data från Chalmers. Sen använder vi den här datan för att skala ner den på lokal nivå med hjälp av klimatkalkylatorn som är en fotavtryckskalkylator som vi har tillsammans med WWF och som ligger online och som i dagsläget har ungefär 800 000 använda profiler spridda över hela Sverige på postnummernivå. Men så vi använder då data från klimatkalkylatorn som stöd för att förstå mer om hushållens flygbeteende per postnummer och kommunnivå. Sen fördelar vi ut det på postnummernivå med hjälp av inkomster. Uppvärmning fördelas från kommunnivå ut på postnummernivå med hjälp av Boverkets energideklarationer. Elektricitet fördelas från kommunnivå ut på postnummernivå utifrån hushållens boendeyta. Sen har vi då den sista punkten där, punkten D, så har vi då också 14% av utsläppen är hushållens bilresande. Där har vi väldigt detaljerade data också från den här mosaikdatan som i sin tur har hämtat sin data från Transportstyrelsen. Nästa bild, tack. Ja, och vad gäller då de här mosaikprofilerna så är det data då som har tillhandahållits av företaget Insight One.
Det är ett ledande nordiskt data- och analysföretag som arbetar med så kallade kund- och marknadsinsikter. Deras affärsidé är att hjälpa företag att bli mer effektiva i sin marknadsföring genom att bättre förstå hushållens livsstilar, boendesituation och värderingar och mycket annat. Och de har delat in den svenska befolkningen i 44 så kallade livsstilsgrupper som illustreras här. Och genom mosaik, ja, och de beskriver också, ska jag säga, representationen av de här livsstilsgrupperna på postnummernivå. Och vad gäller då deras konsumtionsmönster och livsstilar. Så då har vi använt data från de här livsstilsgrupperna och deras konsumtion och beräknat klimatpåverkan kopplat till det. Också då med stöd av SCBs data som jag använde tidigare. Och Mabube kommer också att berätta mer om det alldeles strax. Och nu lämnar jag över till Mabube. Mabube, please go ahead. Hello everyone. Yeah, I will actually demonstrate some results from the tool. I start with the total emission in the Sweden at Sweden level. So you can see that the different categories per capita emissions in Sweden average. As you can see that the actually the highest emission belongs to personal vehicle. This consists of direct and indirect of personal vehicles. Then the highest is food, almost with 20%. And after that we have the transportation services in the air. So it consists of flight, almost 60%, 16% of emissions. And then we have the housing, which is excluded heating and electricity, because we have different categories for those kind of emissions. The lowest emissions belongs to education services, and this is the private one, so it's not the public education, it's almost close to zero. In the next slide, you can see that comparison between the results from the tool and the annual report from SCB. You can see that almost in the total emissions, the emissions that the tool actually estimated it or calculated it, it's almost 1 ton per capita higher than the one that SCB reported it. It's because of this this difference mainly comes from the transportation, and in the transportation it comes from the flights. Now, why this difference comes from is because that the model actually calculates the emissions based on the high altitude. So it's actually considered the effect of altitude in the calculation, and also in the abroad travel in the flight, it's considered the final destination. So if you are, for example, traveling to New York and you have a connection in the Paris, so it's calculated based on the emissions that it will be emit to the final destination to the New York. So not just the flight that you have taken from, for example, Sweden. So the main difference comes from the transportation, and in the transport it comes from the flight. In next slide, you can see we downscale it, the national emissions to the counties level. So you can see that almost in the counties level in for example, in clothing, communication, food and health and housing, they are similar at the different countries. But when we go, for example, for electricity and for heating, we can see that a little bit different in the emissions, and the highest difference between the emissions comes from the transportation, which includes all of kind of transportation. So in the lower bar graph, actually, you can see that we compare it with income per capita. We can say not 100%, but we can say that almost the countries with higher income have a higher emissions. The highest emissions is for Norrbotten land, and after that it's Stockholm.
So you can see that, for example, in Stockholm counties, there is actually it has the highest per capita income. In the next slide, you can see actually the difference, the variation actually based on the municipality level. When we go down, you will see that this variation more than, for example, compared to counties. You can see that it's actually the variation starts from the closing event. So you can see that there is a different variation between them, and we actually compared it with the income, and you can see almost in the municipalities with a higher income, there is also higher emissions per capita, and the difference in the especially in the personal vehicles, the variation is really the personal vehicle, personal emission vehicles, and also the air emissions. You can see the really high variation, and also in the heating and electricity, you can see different variation based on the different counties. In the next slide, you can see actually the five highest and five lowest footprint in the municipality at municipalities level. And also you can see that the income per capita here, it's actually obvious that almost for the higher income has the higher emission per capita. And for sure, the lowest, the lower has the lower emissions. And but the point is that, for example, in the five highest emissions, you can see, for example, over Trenod that it has almost low income per capita, but it has it has a really higher per emission capita, and that comes from the different from a stick out because of the using of car and also flight, for example, that. In the next slide, you will see the comparison actually between the Sweden average emissions and the municipality with highest and lowest footprint. Almost we can say that in all of the categories, they are similar to each other, but in the one that they in the ones that they are they have the actually a higher impact on the footprint, you can see the difference. For example, in the flight, the municipality with highest footprints has really high emissions or higher footprints, and also you can see that the difference between the different municipalities is more in the, for example, garments, electricity district, heating, car, flight, and restaurants. The interesting thing is that this Sweden average for the district heating is higher than municipality with highest and lowest footprint. And another interesting point is that in the car emissions, the municipality with lowest footprint has a higher emission compared with municipality with the highest footprint. That I think it's really interesting. In the next slide, you can actually we go more down in the postcode level. You can see the emissions per capita for the postcode level in the left side, and in the light in the right one, you can see the income per capita income for different postcodes. You can see almost all of the most postcodes that they have higher income, they have also higher emissions, but still we have here some outliers that comes from maybe these outliers. This comes from the district heating, because the district heating data is based on the circular. Actually, the distribution of district heating data is based on the self-declaration, declaration, so maybe there is some problem with those data. But for most of them, we can say that the higher income also has the higher emissions. So in the next slide, you can see the household emissions at municipality classes level. This classes is the classification from common groups in Delning. So you can see that actually when the big the actually large cities has the higher emissions, and also after that the rural municipalities with tourism area or with tourism industry has the higher emission also. And in this classification you can see that the difference starts from
even from the clothes and footwear. So you can see the difference from there, and then also in the food. But the most variation is come from transport services. So you can see that interesting thing is that when we go to more rural area, there is a more using of personal vehicle, less using of public transportation, and less using of those kind of transportation like railway and waterway. And also when we go to bigger cities or larger cities, we have more tendency to using the air flight as transportation. So in next slide, you can see this is not the result from the tool. This is just that you can see that how the population, because Mosaic profiles has different groups and profiles. It's 44 profiles, so with different population. So I put it here that just you see that how it's changed based on the different Mosaic group. In the next slide, you can see next slide, please. Yeah, you can see that how it varies between how the emissions varies between different Mosaic groups. So you can see that, for example, actually with this classification, you can see the real variation, different variation between different groups, and it starts from the clothes. So you can see the difference in the clothes, in the food, and almost in all of the categories. So in the next slide, you can see that the Mosaic group with five highest emission and five lowest emission. In the parentheses, in the Mosaic group, it's the percentage of the population, and also you can see the income. The Mosaic group with higher income actually has the higher emission. But the point of this is that usually these groups that they have the lowest actually footprint, they actually has the higher population percentage. You can see that here. So yes. Now I hand over to Katarina to demonstrate the tool. Thank you, Mahbuba. Yes, so I will share my screen. Here. Hope everyone can see my screen now. Sorry, jag kan gå tillbaka till svenska. Ja, så det här, så här ser då alltså konsumtionskompassen ut. Ett Excel-verktyg som kommer att finnas att ladda ner från vår webbsida senast i eftermiddag. Som ni kan se här längst ner så ligger här ett antal olika blad man kan klicka vidare på för att på olika typer av data. Första bladet här, en introduktionssida som lite sammanfattar tanken med konsumtionskompassen. Lite länkar och så till mer information. Nästa blad. Här kan man då välja vilken kommun man vill ha i fokus när man genom verktyget. Och sammanfattar då det här bladet, sammanfattar klimatpåverkan från hushållens konsumtion för den här kommunen. Med de här övergripande konsumtionskategorierna här. Också sammanfattar här med övergripande kategorierna med de här figurerna här. Sen kan man då gå vidare till nästa blad. Här ser vi, eller här kan man då jämföra den valda kommunen med kommuner som hör till samma kommungruppstyp enligt Sveriges kommuner och regioners kommungruppsindelning. Så genomsnittet då
för kommuner som hör till samma kommungrupp. Nästa kolumn är en jämförelse med kommuner som i samma län, Västerbottens län då i det här fallet. Och sen till sist genomsnittet för Sverige. Här kan man också då, här ser ni nu de övergripande konsumtionskategorierna. Här kan man expandera genom de här plustecknen här i kanten för att få fram fler underkategorier. Så sen nästa blad. Här kan man då välja vilka andra kommuner man vill jämföra sig med. Så då uppdateras de här graferna här som ni såg. Och sen här har vi här nere återigen då samma tabell. Där man kan då jämföra de här valda kommunerna. Och så återigen då titta på underkategorierna här. Så det är det bladet. Och sen det fjärde bladet, här kan man då jämföra klimatpåverkan eller fotavtrycken mellan då kommunens olika postnummerområden. Överst på den här sidan har vi då en sammanfattande tabeller över de postnummer med högst respektive lägst utsläpp inom de här olika huvudkategorierna. Och som ni kan se här så kan det variera ganska mycket inom kommunen. Det här postnumret här ligger på över 2 ton i påverkan från livsmedelskonsumtion. Och har vi ett postnummerområde här med knappt 0,9 ton. Så det är ganska, man kan se att det är ganska stor spridning inom de här olika konsumtionskategorierna. Här ser vi också på transporter, kan variera ganska mycket. Och sen längre ner här då så har vi en tabell med samtliga postnummer i den valda kommunen. Så den är färgkodad som ni kan se. Och här har man ju då möjlighet att sortera de här postnummerområdena om man vill liksom titta vidare på någon specifik kategori till exempel. Sen har vi ytterligare en flik här som vi kallar för prioriterade områden. Och tanken med det här bladet det är att visualisera då så kallade hotspots och visa på vad som kan vara viktiga minskningsåtgärder med fokus på konsumtionsbeteenden. Och tanken då med det här bladet det är att ge stöd för användarnas förståelse om vilka konsumtionskategorier eller vilka konsumtionsmönster och beteenden som vore mest klimatsmarta att förändra. Så jag hinner inte gå in i detalj på allt som man kan göra utifrån det här bladet, men kanske berätta kort här att man kan då ranka inom kategorierna som man ser här. Här har vi rankat underkategorier till transporter och alla andra konsumtionskategorier här. Eller så kan man välja att ranka alla. Då listas de så att säga, underkategorierna här. Och här är det då en blandning av underkategorier från olika huvudkategorier. Eller då så kan man välja om man vill titta på konsumtionsområden som genererar högst utsläpp per person. Klickar man där och så listas det då i kolumn P här. Ser ni igen den här färgkodningen som vi har använt. Eller om man snarare då vill titta här på vilka konsumtionsområden som genererar mest utsläpp per 100 kronor. Så här kan ju då sägas vara som emissionsintensiteter. Och sen kan man då skapa arbetsblad och arbeta vidare med analys av de här valda de kategorier man väljer. Sen tänkte jag då, nu ska jag stoppa och dela.
gå vidare och dela en gång till. Då har vi då också interaktiva kartor för att liksom visualisera hushållens klimatpåverkan från konsumtion. Då har vi här först då kartan för Sverige. Så kan man klicka här på den här ikonen här ute till höger och välja vilka konsumtionskategorier man vill titta närmare på. Så klickar vi här så ser vi då att den genomsnittliga konsumtionen eller hushållens genomsnittliga konsumtion per kommun visualiseras på kartan här. Och så kan man då zooma in om man vill titta närmare. Ni ser skalan här uppe till höger. Och vill man då så kan man föra muspekaren över de här olika områdena. Så står det här, tittar vi på Arjeplogs kommun och ser då vad de totala utsläppen från livsmedelskonsumtion är för hushållen i den här kommunen. Och att det också då svarar för ungefär 20% av hushållens konsumtion i Arjeplog. Så. Och sen har vi då också motsvarande karta för Sveriges alla län. Här hoppas vi att länsstyrelserna kan tycka är intressant att titta närmare på. Här ser vi de totala utsläppen. Vi kan välja så andra kategorier. Vänta, jag måste minska det där fönstret. Så tittar vi på hushållens bilkörning så ser vi hur kartan förändras efter det. Kläder ser ut så här. Så kan man som sagt ändra här. Och jag ska betona det att det alltid, även om de här kategorierna ligger kvar här uppe till höger, så är det alltid den kategori man klickade på senast som visas i den här kartan. Och det ser man också när man för musen över här. Och jag ska också säga att som ni ser här så är den här skalan, vi har samma färgskala, men det är viktigt att notera att, så att säga, skalan är olika för de olika konsumtionsområdena. Så det som är mörkrött för kläder har ju en helt annan innebörd än vad som är mörkrött för transporter till exempel. Så det ber vi att ni är uppmärksamma på. Och sen har vi då motsvarande kartor för alla kommuner. Här ser vi då Kalmar kommun och hur utsläppen ser ut på olika postnummerområden. Och när vi kommer till kommunnivå så kan det ju ofta vara att man behöver zooma in betydligt mer, för det kan vara särskilt i de centrala delarna av kommunerna så kan det finnas, ja, det är många postnummerområden liksom inne i de centrala delarna. Ja, så det var det jag tänkte visa de interaktiva kartorna. Och de här finns då alltså att ladda ner också på vår webbsida. Så nu ber jag igen till visa presentationen igen. Så, tack så jättemycket Katarina. Fast jag har två slides kvar, okay. Eller tre. Sorry. Jo, så nu börjar vi närma oss slutet på min och Mabubes presentation. Men så jag vill bland annat säga att vi ser ju det här som vi har som vi presenterar för er här idag som en del av ett långsiktigt arbete. Och där vi nu har avslutat det som vi kallar för fas 1. Där vi alltså då har utvecklat den här modellen. Och som har resulterat i det här Excel-verktyget som jag har visat. Som uppskattar hushållens fotavtryck på postnummernivå. Och den här kartfunktionen då som illustrerar skillnaderna mellan kommuner
och ner på postnummernivå. Och sen den här också funktionen då för att visualisera så kallade hotspots och visa på områden som vore viktiga att fokusera på för att åstadkomma nödvändiga minskningar av utsläppen. Men vi hoppas få möjlighet att fortsätta med det här arbetet. Vi ser redan nu att vad vi skulle vilja göra som nästa steg är bland annat att förbättra designen av det här och integrera det på webben. Och så hoppas vi ju förstås då att få möjlighet att uppdatera de här beräkningarna regelbundet. Vi ser redan nu att det finns möjlighet, eller vi skulle gärna vidareutveckla några av beräkningsmetoderna inom några områden och kanske framför allt då energi som kan vara värt att nämna. Att vad gäller till exempel fjärrvärme så ingår den här i verktyget med ett då nationellt genomsnitt. Vi vet samtidigt att många fjärrvärmeproducenter har att energimixen i fjärrvärmen kan se väldigt olika ut. Men det är inget som vi har haft möjlighet att ta hänsyn till i det här verktyget. Så det betyder då att för vissa områden är fjärrvärmen förmodligen både överskattad och underskattad. Alltså det är ett exempel på ett område som vi skulle vilja jobba vidare med. Också kollektivtrafiken så vet vi att för många regioner så finns det detaljerade emissionsdata för kollektivtrafiken i de olika regionerna. Så det vore ju också något som vi skulle vilja kunna lägga in i de här beräkningarna. Och sen ser vi fram emot nya HUT-undersökningar från SCB för att komplettera de här data. Och jag tror att en ny är på gång redan nu för 2022. Så hoppas vi ju då förstås att med de här regelbundna uppdateringarna då kunna vidareutveckla funktioner som tidsserier och scenarier också för hur man ska kunna, vilken effekt minskningar inom ett konsumtionsområde skulle kunna få. Sen är vi också väldigt angelägna om att förstå mer om hur verktyget kan anpassas efter användarnas behov. Så vi ser verkligen fram emot att få jobba vidare med kommuner och län och andra för att förstå hur vi kan vässa det här verktyget ytterligare så att det blir verkligt samhällsnyttigt. Sen vore det också väldigt intressant att fortsätta analysera de här datorna utifrån fler socioekonomiska data, alltså fler än inkomster som vi har gjort nu. Och sen skulle vi också väldigt gärna vilja göra motsvarande beräkningar för kommunernas egen konsumtion. Det var något som vi började arbeta med inom ramen för det här projektet, men där vi tyvärr inte riktigt nådde i mål. Så det är något som vi ser fram emot att få fortsätta utveckling av. Så för att summera det hela då, så som vi har berättat för er här idag, så ser vi då små skillnader i fotavtryck mellan de flesta kommunerna. Det är däremot större skillnader inom kommunerna och mellan olika postnummerområden. De största städerna har i genomsnitt högre fotavtryck, följt av landsbygdskommuner med turistnäring och därefter kommuner på pendelavstånd från de största städerna. Vi ser att konsumtionen är nära sammankopplad med inkomster. Högre inkomster ger generellt högre fotavtryck. Och flygresor visade vi är den kategori som visar störst skillnad mellan kommunerna. Befolkningen i urbana områden ser ut att flyga mer. Bilresor däremot visar en omvänd bild. Befolkningen på landsbygden kör av förståeliga skäl mer bil. De övergripande konsumtionskategorierna med störst påverkan är, som många av oss vet sedan tidigare, just transporter och fordon, livsmedel, boende, rekreation och kultur. Och så vidare.
Och sen nästa bild visar också att det kan genom genom konsumtionskompassen så kan man också få större förståelse över hur individuella konsumtionskategorier bidrar till det samlade klimatfotavtrycket från konsumtion. Så här har vi ett urval av konsumtionskategorier med signifikant påverkan. Och det är ju viktigt att jobba med alla konsumtionsområden om vi ska förmå minska de samlade konsumtionsbaserade utsläppen. Så avslutningsvis vill jag bara säga tack, stort tack till alla er som har lyssnat här idag. Igen, vi tar nästa bild. Och då särskilt stort tack till våra partners, Umeå kommun och Kalmar kommun och företaget Insight One och också referensgruppen. Och här finns lite mer info. Får gärna kontakta mig med mer frågor. Ja, tack. Det var allt från mig. Jag lämnar över till dig nu, Ylva. Tack så jättemycket, Katarina. En fantastiskt spännande att se verktyget live. Det är ett flerårigt arbete som har pågått och vi har några spännande frågor här från publiken som vi tänkte ta kort innan paneldiskussionen som börjar ungefär om 10 minuter. Så, vi har en fråga. Vill ni förklara punkt 3, inkomster? Och var det Mabube som skulle ta den? Så Mabube, great if you could explain the bullet point 3, how you thought about incomes contra emissions. Very brief, thank you. Yeah, actually the incomes for really the one that they have really low emissions, we use the income as a weight to distribute the total emission that we get from the SCB data, because we didn't have any other approximation that how we can divide it to downscale them to postcode level, and we didn't have any detailed data, so we decided that maybe it's better that we use the income as a weight just to downscale or distribute the total emissions per postcode. So those categories are the categories that we don't have any detailed data in anywhere. Yeah, we just use the income as the weight. So we, for example, and this distribution is based on the national level. So we considered that we actually considered the national level as the total emissions, for example, per each of the categories. And then when we wanted to go to down, we directly goes to the postcode level, and based on the income per postcode and per capita, we calculate the, we use it as a weight to downscale that emissions. Okay, thank you. And then we have a question, en fråga till Katarina. Det var inte så stora skillnader mellan låg- och höginkomsttagare som man kan tro. Hur kommer det sig? Ja, nej men det stämmer också att det, alltså många av våra, eller ja, att hushållen har nog ganska snarlika basbehov ändå. Men vi ser ju att konsumtionssammansättningen dock skiljer sig åt mellan hushåll av olika inkomstnivåer, där till exempel höginkomsthushåll ser ut att flyga mer, medan hushåll i till exempel mer på landsbygden, de kanske åker mer bil. Så då väger de utsläppen upp ganska väl mot utsläppen från flyg. Så att totalt sett så ser vi att det blir ändå ganska snarlika utsläpp. Men så att det är liksom sammansättningen av konsumtionen som ser olika ut. Så de mellan olika inkomstgrupper. Så att det var
bra svar på den Tack frågan. Tack så mycket. Och sen har vi också många frågor om uppdatering av datan, siffrorna i verktyget. Kan du nämna lite kort om det då? Nej, som sagt, de allra flesta beräkningarna då baseras på data från 2019 och det är det senaste året som är tillgängligt via SCBs statistik. SCB uppdaterar ju de här konsumtionsbaserade beräkningarna som regel i november-december varje år. Så i november-december i år så kommer SCB då, vad jag förstår, publicera data för 2020. Så att det är en eftersläpning i de här datorna som vi använder och kanske framförallt då vad gäller arbetet med att räkna fram emissionsintensiteterna. Jag tror hushållens utgifter uppdateras nog lite oftare. Men och sen som sagt så har ju vi nu slutar vår finansiering från Formas. Det här projektet tar slut nu i april, men vi planerar redan då för att söka mer pengar och hoppas på en bra dialog också med olika myndigheter kring detta arbete på möjlighet att fortsätta. Som sagt, vi skulle väldigt gärna vilja uppdatera de här siffrorna på regelbunden basis, gärna årligen. Men som sagt, det är tyvärr då beroende av finansiering och vi har ingen långsiktig finansiering på plats. Tack så mycket, Katarina. Vi tar en sista fråga här innan vi går vidare. En rolig kommentar, men wow, vilket verktyg, det är fantastiskt. Det var också om hur ofta det kommer att uppdateras, jag hoppas att det har svarat på den frågan. Det är också en fråga, finns planer på att göra det möjligt att integrera denna data i verktyg som tillhandahålls av leverantörer som Causal och Climate View som många kommuner redan använder idag? Ja, alltså vi har... Vi har haft en hel del dialog om det här och har ju faktiskt blivit kontaktade av ett flertal andra eller leverantörer av andra typer av verktyg. Så i dagsläget så har vi sagt att vi inte kommer att möjliggöra att det integreras av andra aktörer, men vi ser fram emot en fortsatt dialog med andra aktörer som vore intresserade av hur att det kanske skulle vara möjligt att göra det i framtiden. Men för nu så har vi sagt att man får använda vår data hur man vill, men vi har sagt nej till att ta våra data och integrera det i andra verktyg. Och det är ju mycket, jag kanske ska betona, alltså SEI, vi är ju en icke-vinstdrivande forskningsstiftelse och många av de här andra aktörerna, de är ju då kommersiella, säljer licenser. Så vi ser att det har varit lite svårt, vi måste verkligen fundera över vad vi tror kan vara möjligt. Men så vi ber att få återkomma till de frågorna längre fram. Tack så mycket, Katarina. En sista viktig fråga som jag tycker är spännande. Snittet i Sverige är ungefär 9 ton per person och år. Det ser ut som att de flesta ligger i snitt runt 6 ton. Är det något som inte innefattas eller omfattas av konsumtionskompassen? Men tack, jättebra fråga. Vi glömde ju alldeles bort att nämna det förstås. Jag kanske skulle dela igen faktiskt. Om jag får göra det här lite snabbt. Här. Som ni ser här då, man väljer sin kommun. Så att här då i fallet med Umeå kommun så är då hushållens samlade utsläpp 6,24. Och sen har vi här då vad som då... Så att på nationell nivå då i de siffror som SCB publicerar årligen via Naturvårdsverket så uppgår det senaste då statistiken där säger att svenskarnas utsläpp ligger på 9 ton totalt. Och då ingår alltså de här två posterna. 1 ton kommer från offentlig sektor
och 2,7 ton från investeringar, privata och offentliga. Och i det här verktyget så har vi då inte haft möjlighet att fördela ut eller att anpassa till exempel kommunernas egen konsumtion till den valda kommunen, utan de här totala siffrorna ingår som ett genomsnitt per person för, som är samma för alla, alla hushåll. Hela Sveriges befolkning. Men också Mabubu också visade på en av sina bilder, så är våra beräkningar ungefär ett ton högre än SCBs officiella siffror. Men det är då för att vi här också räknar in hushållens långväga flygresor och höghöjdseffekter. Så därför blir våra totala siffror cirka ett ton högre än Naturvårdsverket och SCBs siffror. Ja. Tack så mycket, Katarina. Då kommer nu vi fortsätta med en paneldialog i ungefär 20-25 minuter. Och sen om vi får tid på slutet så kan vi eventuellt ta några frågor till. Tack så jättemycket till alla som lyssnar för spännande frågor. Jag skulle nu vilja introducera Aaron Jures från Umeå kommun, Elvira Laneborg, Kalmar kommun och Maria Ivansson från Klimatkommunerna. Och vi börjar med en kort presentation här från Maria Ivansson, Klimatkommunerna, om dina reaktioner på verktyget och hur ni ser liksom, och välkomnar det här framöver. Tack. Tack. Ja, men väldigt imponerande och väldigt efterlängtat det här skulle jag säga. Det här är något som vi har efterfrågat på kommunernas räkning väldigt länge. Och med därtill, man får ju lust att gå in och grotta ner sig i alla detaljer och siffror. Vi ser ju att fler och fler kommuner tar ansvar för utsläppen av konsumtion, precis som har nämnts här, både den egna konsumtionen, alltså inköp och upphandling, men också medborgarnas konsumtion. Och det här är ju verkligen ett underlag att använda i det arbetet. Det ger en trovärdighet och en tydlighet om vad som orsakar de stora utsläppen och kan verkligen hjälpa till att förändra vanor. Tack så mycket, Maria. Då går vi vidare till Aaron Juarez från Umeå kommun. Vad är er reaktion och hur har ni, ser ni på samarbetet som ni har gjort tillsammans med Stockholm Environment Institute kring verktyget? Okej, vi tar Elvira Laneborg. Jag har lite svårt med kontakten här tyvärr. Så varsågod Elvira från Kalmar kommun. Ja, men tack så mycket. Ja, men det har varit ett jättespännande projekt tycker jag. Lite som projekt är. Förvirring från början. Mer och mer ordning och till slut så ser man resultat och vad det kan ge när man samverkar på det här viset. Så det har tycker jag varit jättespännande. En annan sak som har varit spännande det är ju att ha lärt lite mer lära känna sina kommuninvånare genom deras konsumtion. Se de här olika skillnaderna som det finns mellan olika postnummerområden och verkligen våga se det lite grann. Att vi kan våga prata om de skillnader som finns som vi ser baseras ju i huvudsak på inkomstfördelning då. Det kan nog vara bra att ha det med sig när man planerar både åtgärder, kampanjer och liknande från en kommuns sida. Så att, spännande projekt och från kaos till ordning är väl mina huvudintryck. Tack så mycket Elvira. Då går vi till Aaron Juarez. Varsågod från Umeå kommun. Ja, men tack Ylva. Väldigt roligt att vara här vid den här spännande lanseringen. Jag tänker att för att förändra saker så måste man kunna mäta. Det är alltid första steget. I 2018, också i nära samarbete med SCI, så tog vi fram en enkätundersökningsmetod för att börja mäta och följa upp våra konsumtionsbaserade utsläpp. Och nu har vi med konsumtionskompassen ett ännu mer omfattande verktyg som ger oss med mer kvalificerade beräkningar utifrån bästa tillgängliga data som gör att vi kan jämföra med andra kommuner och städer och som vi också kan jämföra med nationell data och det nationella genomsnittet. Och som vi lärde oss i 2018 så är det inte lätt att kartlägga hela konsumtionens klimatpåverkan.
Så jag tänker att konsumtionskompassen kommer visa sig vara ett väldigt stort hjälp när det gäller att följa upp och se trender i våra konsumtionsbaserade utsläpp. Och även att ta fram mer riktade insatser i vårt klimatarbete. Så vi är väldigt stolta över att ha fått vara med och bidra till utvecklingen av verktyget och ser nu fram emot att nyttja den till fullo för att stärka vårt klimatarbete kring hållbar konsumtion. Jättebra. Tack så mycket för spännande kommentarer. Jag har några frågor här, 5 stycken som vi kommer att ta lite i en dialog här. Och den första går till Maria Ivansson, då Klimatkommunerna. Hur arbetar ni idag med att minska de konsumtionsbaserade utsläppen? Och vilka utmaningar ser ni? I Klimatkommunerna, vi är ju en förening som samlar kommuner och regioner som vill öka takten i sitt klimatarbete. Och som jag nämnde så ser vi att fler och fler sätter konsumtionsmål, alltså för att minska utsläppen från medborgarnas konsumtion. Man inkluderar olika mycket i det målet. En del inkluderar till exempel långväga resande, andra inkluderar all konsumtion. Och vi hjälper ju då att stötta kommunernas arbete. Och det här verktyget kan ju då användas för att diskutera, komma fram till gemensamma lösningar, vilka grupper eller vilka områden behöver man jobba tillsammans och samverka kring för att vägleda medborgarna i deras konsumtionsval. Så att ja, du hade en fråga till som jag tappade lite. Jag tänker, vilka utmaningar ser ni idag? Jag tänker, hur många kommuner är ni inom Klimatkommunerna? Vi är 43 kommuner just nu. Men den största utmaningen är ju att få acceptans för att genomföra de åtgärderna som behöver genomföras. Och där tänker jag också att ett bra underlag som tydligt visar vilka kategorier och vad som ger de stora utsläppen hjälper ju till i att skapa den acceptansen. Sen ser vi, ja, följa upp har ju varit en stor utmaning som Aaron nämnde också. Där ser vi också vi hoppas på att det här ska kunna vara starten på den uppföljningen som kan sen vidareutvecklas. Så, ja. Tack så mycket. Då går vi över till Aaron, URS. Hur ser det ut i Umeå? Hur arbetar ni och hur länge har ni arbetat med att minska utsläppen hos er? Ja, men konsumtionsbaserade utsläpp är ju en central del i vårt klimatarbete här i Umeå. Vi har först och främst ett formellt mål som är politiskt antaget om att vi ska minska vårt klimatavtryck från konsumtion till 2 ton per person och år senast 2040 och 1 ton per person och år senast 2050. Vilket är det som krävs för att inte äventyra vårt uppnående av Parisavtalet. Och som jag nämnde 2018 så började vi tillsammans med er på SEI att mäta och följa upp våra lokala klimatutsläpp kopplade till konsumtion här i Umeå. Och sedan dess så har vi arbetat väldigt aktivt på många olika fronter för att minska dessa utsläpp, särskilt inom just de hotspots som vi identifierade kring mat, mobilitet, kläder och prylar. Vi har till exempel nyligen anställt 2 hållbarhetsstrateger på vår upphandlingsavdelning som spelar en stor roll i att möjliggöra, driva med klimatsmarta upphandlingar, jobba med lokala restauranger och skolkök för att minska matsvinnet och kunna servera mer hållbart och klimatsmart mat. Vi jobbar med kommunikation för att uppmuntra till mer hållbar konsumtion genom att sprida kunskap och lyfta inspirerande exempel. Och vi jobbar för att skapa och sprida nya tjänster och lösningar för mer delning och cirkularitet i Umeå. Samtidigt som vi också måste jobba med fysisk planering för att främja gång, cykel och kollektivtrafik och kunna skapa mer hållbara mobilitetslösningar. Så det är lite axplock av allt som vi gör på många fronter. Tack så jättemycket. Då går vi över till Elvira Laneborg i Kalmar kommun. Hur arbetar ni med att minska utsläppen från konsumtion idag? Ja, alltså det är ju lite liknande som Aron beskriver här från Umeå. Jag tror att de flesta kommuner jobbar ganska mycket med de här frågorna. Vi tittar på transport och mobilitet är ju till exempel en stor fråga där man kan påverka medborgarna på ett personligt plan, och det gör man ju dels genom att göra det lättare med infrastrukturen då, att det ska finnas kollektivtrafik och det ska finnas
drivmedelsstationer för förnybart drivmedel till exempel och sådana saker. Men det handlar ju väldigt mycket om just det här med uppmuntrande och beteendeförändring och att man verkligen ser vad kan den enskilda individen göra. Och när man då gör det många så blir det stora så kan det bli stor förändring. Samtidigt så är det ju en sån jättestor utmaning att nå från våra 6 ton per person och år då ner till en hållbar nivå. Det är ju en väldigt lång resa vi ska göra, så att jag tycker man ska ha respekt för det också. Men det händer väldigt mycket inom klimatsverige tycker jag. Och som sagt, vår mobilitet är ju en stor del, men vår konsumtion, och det här tror jag vi behöver prata mycket, mycket mer om. Våga gå in i de diskussionerna om vad vi spenderar våra personliga pengar. Även om vi som kommun inte kan styra det så kan vi ändå förklara kanske och visa på vad som är, slabbigt uttryck, lite bättre konsumtion då. Som ger lägre koldioxidutsläpp men ändå kan vara kvalitativ såklart. Jättemycket. Då har vi en annan fråga här. Hur ser ni på planerna om Sveriges förslag till konsumtionsbaserade mål? Det ligger ett förslag nu från Sveriges regering som kommer att komma ut på remiss som Naturvårdsverket nämnde här idag. Så vi börjar med Maria Ivansson. Ja. Det är ju väldigt positivt att börja sätta mål och det är ju så någonstans man driver utvecklingen framåt, att man har någonting att sikta emot. Och vi måste börja ta ansvar för alla utsläpp. Det gäller ju både på nationell och lokal och individuell nivå. Så ett nationellt mål är ju en väldigt viktig signal. Vi hoppas på att målet kommer vara en startpunkt och skärpas efterhand, men också att det kommer en ambitiös strategi till ett sånt här mål. Vi kan inte förlita oss bara på tekniska framsteg och att andra länder ska minska sina utsläpp, utan det behövs en strategi som inkluderar cirkularitet och kvalitet och som visar vägen för de beteendeförändringar som behöver göras. Ja, och flera av de förändringarna som behövs, precis som Elvira är inne på, det är ju sånt som skapar andra vinster i samhället. Till exempel att ersätta kortare bilresor med gång och cykel ger bättre hälsa och att äta mer baljväxter och vegetariskt och grönsaker, precis enligt Livsmedelsverkets rekommendationer, minskar både utsläppen och ger bättre hälsa. Så att koppla samman de här olika samhällsmålen är också en viktig del i ett nationellt konsumtionsmål. Absolut. Tack så jättemycket Maria. Över till Aaron angående konsumtionsmålet som ligger på förslag från Sverige. Ja, men jag kan bara instämma med allt som Maria sa. Det är superpositivt att vi har ett nationellt mål som betonar vikten av konsumtionsbaserade utsläpp. Det ser vi här också i Umeå och vi vet att vi kommer inte uppnå Parisavtalet utan ett större fokus på just konsumtionsbaserade utsläpp. Så det är väldigt positivt och även bra för oss som har ett lokalt mål. Att det nu finns ett nationellt mål som vi hoppas kan bli ett draghjälp i arbetet mot en mer hållbar konsumtion. Hej Elvira, vill du kommentera konsumtionsmålet? Ja, nej men jag håller naturligtvis med där. Det jag tycker är viktigt är ju att man försöker hålla den här dialogen och debatten liksom i en positiv anda då, som sagt var, att det ska bli de utsläppsminskningar som vi strävar efter, de ger bättre livskvalitet, de ger en högre hälsa, de ska bidra till trivsel och liksom ökad social integration till exempel och sådana saker, så att vi verkligen tänker hela hållbarhetsperspektivet när vi genomför dem. Annars så tror jag att man riskerar att hamna i en polarisering kanske mellan områden där man säger ni är bättre än det här området och ni är sämre. Alla områden måste jobba i samma riktning så att säga, och det finns mycket att göra. Oavsett om vi har ett område med höga inkomster eller om vi har ett med lägre inkomster, så är det lika viktigt att alla är med. Och hela den här helhetsbilden tycker jag är viktig att få fram i konsumtionsmål. Tack så jättemycket Elvira.
Nu tror jag att vi hinner med en kvart över nu. Vi har en fråga kvar skulle jag säga till panelen och eventuellt om det fortfarande finns frågor från publiken så ställ dem gärna nu i den här chatten. Så hur tänker ni att verktyg kan vara stöd i ert arbete då konsumtionskompassen som ni har sett presenteras idag? Och vad specifikt känner ni att ni tycker det verkar bäst eller är ni mest intresserade av utifrån era lite mer lokala perspektiv? Vi kan börja med Aaron den här gången från Umeå. Ja, men tack Ylva. Ja, men lite som jag nämnde förut så tror jag att kanske en av de största fördelarna med konsumtionskompassen är att vi har ett mer omfattande verktyg och sätt att följa upp och mäta vår lokala konsumtionsbaserade utsläpp. Och särskilt jämfört med det som vi gjorde 2018 med konsumtionsvanundersökningen. Vi fick ganska grov data om konsumtionsbaserade utsläpp som var lite svårt att jämföra med andra städer, svårt att jämföra med nationell data. Nu kan vi göra det, vilket är en stor fördel. Och sen även att kunna zooma in på postnummernivån ger oss en ökad och bättre möjlighet att ta fram mer riktade insatser för att främja hållbar konsumtion. Så två fördelar som jag ser där med verktyget. Tack så jättemycket. Maria Ivansson, om man frågar då, hur ser du, jobbar ju ett annat perspektiv eftersom du är ansvarig för många olika kommuner. Men vad tror du de skulle tycka var mest spännande med konsumtionskompassen och kanske mest användbart? Svårt att säga en sak. Jag tycker det finns flera väldigt intressanta delar. Men såklart att grotta ner sig på postnummernivå och liksom olika sektorer. Alla områden och utsläppskällor som man kan se är ju spännande. Så jag tror att det här kommer vara ett superbra underlag, som jag sa inledningsvis. Både att ge en tydlighet och att öka trovärdigheten i kommunernas arbete. Men också för medborgare att liksom kanske trycka på sin kommun lite grann. Att se hur man kan se hur man ligger till helt enkelt. Så ja, många användningsområden. Tack så jättemycket. Elvira, vad tror du dina medarbetare och kommuninvånare tycker vore mest spännande med det här, eller är mest spännande med det här verktyget? Ja, jag tror att mänskligheten är sådan att det första man vill göra är att gå in och se hur ser det ut för mitt postnummerområde där jag bor. Det tror jag är det första man vill göra. Att det lockar, just att det blir lite mer personligt när man skalar ner data på det här viset. Det tror jag det ena. Men det som jag gillar med det här allra mest egentligen, det är ju att här får man både en komplicerad, ett komplicerat verktyg, väldigt mycket data. Om man går in i Excel-filen så kan man ju grotta ner sig, som vi sa, hur mycket som helst på olika detaljnivåer och komma ner i olika delmoment av de här kategorierna exempelvis. Men det man också har är den här kartfunktionen som förenklar istället och som gör, som liksom visar på mer sammanfattningsvis hur det ser ut och där man snabbt och enkelt kan se, jaha, om jag byter parametrar från transporter till livsmedel till exempel, eller jag hoppar vidare till hälsa, hur förändras de här kartbilderna? Och det tror jag också är väldigt bra. Så att här kombinerar vi det komplicerade och det enkla av samma bild egentligen då ju, samma uppsättning data. Tack så jättemycket. Då har vi en väldigt spännande fråga här från publiken. Bra och fint verktyg. Jag funderar lite kring om ni tillsammans med Kalmar kommun diskuterar hur detta kan driva en förändring. Det finns otroligt mycket data och vi vet redan att konsumtionen måste ner. Hur hjälper denna analys? Jag skulle vilja gå tillbaka till Katarina där för en liten snabb kommentar. Eftersom du har jobbat med det här nu ganska lång tid. Det är mer än 15 år faktiskt. Nej, men tack. Och tack för en jättebra fråga. Ja, alltså vi skulle ju jättegärna vilja jobba vidare med kommunerna för att förstå verkligen på vilket sätt vi skulle kunna vara ett fortsatt stöd i det här arbetet. Men jag tycker nog att Elvira, Aaron och Maria har varit inne på det redan, just att genom de här data nu så får kommunerna ganska
bra verktyg för att använda som i sin dialog med hushållen på lokal nivå. Och jag kan tänka mig att man kan behöva jobba strategiskt med de olika konsumtionsområdena. Tittar vi på transporter till exempel, så är det ju ett tydligt exempel då att här kan man ju se i kompassen vilka postnummerområden som använder bil mest, kör mest bil, har mest utsläpp från bil. Och där blir ju kompassen ett bra stöd för att förstå, kanske då i dialog med hushållen, vad kan vi som kommun verka för tillsammans med er för att få er att åka kollektivt i större utsträckning till exempel. Så jag vill gärna bjuda in Aron och Elvira och Maria och också kommentera på den frågan. Ja, vi kan börja med Aron. Varsågod. Ja, när man tänker att nu har vi inte hunnit verkligen utforska aktivt sen det just lanserats, men jag håller med det som Katarina sa sist, att liksom särskilt att titta på de skillnaderna som finns mellan olika postnummer blir särskilt intressant. Varför finns det 3 gånger så höga utsläpp kopplade till transporter i vissa postnummer jämfört med andra Umeå? Är det liksom bara läget där eller andra faktorer som spelar roll? Så titta på dessa faktorer blir extra intressant och kommer hjälpa oss att ta fram de här riktade insatser som kan hjälpa oss kanske förstå varför det finns så olika konsumtionsmönster i olika stadsdelar. Hej, Elvira. Ja, men jag tycker också att det manar verkligen till diskussion och dialog. Det märkte vi när vi tittade på det här i ett lite tvärsektoriell grupp så att säga, med representanter från olika enheter och olika kompetenser, att man vill in och förstå mer av de här skillnaderna inom kommunen. Man vill veta varför vi har nästan 3 ton lägre konsumtion i vissa områden än vad vi har i de som konsumerar mest. Så liksom att det uppmuntrar till en samverkan mellan olika kompetenser, just den sociala hållbarheten och den ekologiska hållbarheten och hur det hänger ihop, att vi får en ökad förståelse. Så det tycker jag att man får med det här verktyget. Och om man också använder det på det sättet att man bjuder in fler i dialogen om klimat och miljö än de som är experter på det här området. Att man låter andra personer med andra glasögon också komma och titta och se hur de tolkar de här kartorna och de här siffrorna. Och då kommer man längre. Tack så mycket. Över till Maria Ivansson som får slutordet här innan vi är på väg att avsluta seminariet med Fedra som sammanfattar vad vi har gått igenom idag och lanseringen av klimat. Konsumtionskompassen. Maria, varsågod. Ja, jag vet inte om jag har så mycket mer klokt att tillägga. Jag tycker det har sagts här redan. Men att främja en dialog med medborgare kanske framför allt. Superviktigt. Och där på ett väldigt konstruktivt sätt tror jag man kan komma långt med hjälp av verktyget i den dialogen. Tack så mycket, och vi tackar också publiken som har varit väldigt tålmodiga och stöttat med, och vi bjuder in Fedra, chef på SEI Headquarters i Stockholm, att säga några avslutande ord om konsumtionskompassen. Tack till alla för att ni har deltagit så länge, och över till Fedra. Varsågod. Tack så mycket, Ylva. Så några sista ord från mig. Så jag tyckte det var jättespännande att se hur utsläppen ser ut i olika städer i Sverige. Så tack så mycket Katarina och Mabube för presentationen. Som Maria sa, jag tyckte det var väldigt imponerande. Framförallt vad jag ska fundera på lite är hur utsläppen är relaterat till inkomsten i olika städer. Och som jag ser detta är att beteendeförändringar ska vara jätteviktigt för att skapa klimatneutrala städer. Så inte bara göra investeringar i effektivisering och assets, eftersom det finns en stor möjlighet för att ha lock-ins in transition pathways, som om vi ser till 2045. Jag tackar gärna alla medverkare idag för diskussionen. Det har varit jätteintressant för att förstå ansikter av alla och se hur ni använder verktyget och vad vi kan göra för att lite
i framtiden. Så för oss, vad är nästa? Inte bara för oss på SI, men lite för alla. Så idag lanserar EU-kommissionen den listan av den 100 europeiska städer som ska vara med i Climate City Contract. Jag hoppas självklart att några av de svenska städer som har skickat i ansökan är med och hjälper Europa för att skapa ett klimatneutralt Europa. Det finns självklart städer som ska inte vara med. Vi har 290 kommuner här i Sverige, så om Europa har bara 100 som ska vara med, har vi 190 redan som är inte med här i Sverige. Men jag tycker att konversationen om konsumtionsbaserad utsläpp är så viktig och vi behöver lyfta upp målet i alla städer. Så jag pratade med Viable Cities, Sveriges strategiskt innovationsprogram om hållbara städer. Och sen har sagt att de jobbar gärna med alla 290 kommuner i Sverige. Ibland annat för att utveckla klimatfärdplan, men också ett finansieringsplan som visar helt praktiskt vad klimatfärdplaner ska kosta. Och så jag tycker det är en jättebra fråga för alla som vill jobba med klimatomställning och också anpassning. Men så vi på SI, vi stöder Viable Cities och Net Zero Cities. Det är den europeisk konsortium som jobbar med den 100 klimatneutrala städer på europeisk nivå. Och som Katarina berättade har vi några idéer för långsiktigt arbete med verktyget. Så vi samarbetar gärna vidare. Så hör gärna av er. Tack så mycket för att ni deltar idag.